Scotty doesn't know that Fiona and me do it in my van every Sunday. She tells him she's in church, but she doesn't go. Still, she's on her knees, and Scotty doesn't know. Oh, Scotty doesn't know. So don't tell Scotty. Scotty doesn't know. Scotty doesn't know. Fiona says she's out shopping. Hejsan och välkommen till SNSN. FN-spelet har precis börjat och debatten är i full gång. Ni kan följa oss här i studion under FN-dagarna. Mitt namn är Amrad Chavi. Och mitt Lina Nilsson. Först ut är fader Miguel Discotto Brockman med inledningsanförandet. Just det, låt oss ha en titt på. Honorable Chairman and distinguished delegates. Thank you for inviting me to address and open this session of the United Nations General Assembly here at Västerås gymnasiet in Mölndal. It's a great honor for me to be here, and I'm convinced that you will live up to the great responsibility and all expectations that the peoples of the world have upon you. During these days, you will have a great number of important issues on your agenda, focusing on peace, security and human rights. Hej och välkomna tillbaka till SNSN. Idag har vi med oss Alexander Johansson från naturprogrammet i Fässbergs gymnasiet. Hejsan Alexander! Vad tycker du om FN-spelet här på Fässberg? Jo, jag tycker det är väldigt intressant att folk från så många olika kulturer kan träffas och diskutera och samarbeta om detta stora ämne. För alla tar vi ju del av en och samma jord. Så det är viktigt att till exempel de länder, eller alla länder har ju sina råvaror som andra länder vill komma åt liksom. Men inte bara det, utan alla vill ju liksom ta del av varandras fördelar och göra det till en enda stor fördel som vi alla drar nytta av. Här på Fässbergs gymnasiet så pågår ju FN-spelet i 2 dagar. Mm. Tror du att man skulle utöka det dagarna till fler dagar, att man skulle få ut mer av det? Det tror jag man skulle få faktiskt. Det är bra att vi börjar med 2 dagar, det är ganska lagom. Men sen när man kommer in i själva ämnet så tror jag mycket väl att vi skulle kunna utöka det här och jobba vidare på det. Hur tror du eleverna påverkas av det? Jag tror eleverna får en ganska positiv bild av det hela. En mycket större bild utav vad man bara läser i böcker och sånt. Och att jag tror att de flesta tycker det är roligt att jobba med det och skulle kunna tänka sig att jobba med det i framtiden också. Precis. Tror du att ifall man skulle fler skolor skulle börja med samma sätt som Fässbergsgymnasiet håller på med detta? Mm. Att ha ett FN-rollspel varje år? Tror du skulle kunna uppmärksammas i större sammanhang då, att kanske till och med FN skulle uppmärksamma att unga elever håller på med och är intresserade av världens frågor? Det tror jag. Eftersom det funkar så bra här på Fässbergsgymnasiet, så varför skulle det inte funka på något annat gymnasium? Jag menar, man ser ju folk här i korridorerna som går och skrattar liksom. Och även de som inte är med i FN tycker också att det är kul att få se folk klä ut sig och representera länder. Och vi ungdomar är ju framtiden som sagt. Så om allt fler ungdomar börjar sätta sig in i det ämnet, så tror jag att till och med FN skulle kolla åt det här hållet och bli engagerade. Tack så mycket Alexander. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Och vi är strax tillbaka.